Okej, hej. Martin Bäcklund heter jag, Lina Gill, coach från Ericsson. Jag tänkte prata slakttid, tillgänglighet och samarbete. Får se hur ni uppfattar titeln hänger upp med innehållet. Men det här är en typisk dialog som jag ofta råkar ut för. Har du en halvtimme? Jag har en sak jag behöver bolla med dig. Ja, visst. Hur ser det ut för dig imorgon klockan 1? Jag är bokad då. Men jag har en lucka vid 15-tiden. Ja. Du kan jag inte tyvärr. Jag är ledsen och resten av veckan är helt fullbokad. Man säger som torsdag nästa vecka. Kan du då? Är det någon som har råkat ut för något sånt här? Sätt det. Kanske inte i team, men gärna i liksom... Vi har ju berört rätt mycket den här två dagarna. Omgivningen av team, så det här är ganska vanligt. Och vad är detta? Jag har en liten fundering här, en liten spaning. Jag tror det här är ett samarbetsbehov som väntar. Någonstans uppstår ett samarbetsbehov. Sen står det och väntar. Tills samarbetet uppstår. Och allt som oftast i de paradigm vi rör oss i så jobbar vi med planerade möten, va? Ganska ofta så blir planerade möten inställda för att det kommer något viktigare möte. Och då får det här vänta, det här samarbetsbehovet får vänta ännu längre. Kan vi fråga sig varför väntar vi med det här samarbetet då? Och hur många samarbetsbehov har du som står på kö just nu? När du sitter här. Hur ser din almanacka ut? Och hur många samarbetsbehov står på kö i din organisation som du kommer ifrån och jobbar i till vardags när du inte är här? Och vad är de samarbetsbehovens samlade väntetid där de står och väntar i din kalender? Kan man fråga sig, är det möjligen så att vi drivs att boka möten för att vi är bokade i möten? Och jag har jobbat i en organisation, Ericsson, väldigt mötesintensivt. Vi älskar möten. Och jag har levt med många bokade möten, gärna parallella möten, dubbelbokningar, trippelbokningar. Och en taktik som jag har provat, det var att ha en obokad timme per dag. Skitbra, tänkte jag. Får jag en timme för mig själv, eget arbete och kan ta någon diskussion med någon anställd eller någon projektmedarbetare. Eller så där. Det är bara det problemet att den här timmen som jag hade tänkt mig, den blev ganska ofta bokad för att det kom något viktigt möte som jag var tvungen att gå på. Så det var liksom kört. Och en gång för ett par år sedan så skulle jag träffa två agilister faktiskt. Som var på Ericsson då, delvis här fortfarande. Inga namn nämnda. Vi behövde träffas en halvtimme för att diskutera en sak. Och första lediga tid då alla kunde ses, det inföll 3 veckor senare. Det säger någonting om någonting. Så pratade jag med min sambo som jag var som chef för ett gäng fastighetsförvaltare. Och hon sa så här: jag vill maxa en timme bokade möten per dag. Och jag bara, vad säger du? Ja, annars hinner jag inte prata med min personal. Och jag är så här, jaha. Och det här startade någon liten tanke hos mig här då. Så nu får ni hänga med. Det är inte alltid jag gör sånt här, men jag fick för mig att göra någon slags matematisk modell för det här. Som vi antar att sannolikheten att en person är ledig nästa entimmesperiod är S genom 8. Okay? Där S är antalet genomsnittligt lediga entimmesperioder per 8 timmars dag.
Så om du genomsnittligt leder en timme per dag över en lång period, då är det 1 genom 8. Då blir sannolikheten att en antal personer kan träffas nästa en timmes period, det blir ju det här upptöjt till en, eller hur? Och då blir sannolikheten att de inte kan träffas, det blir 1 minus det här. Hoppas alla hänger med här. Och det betyder att sannolikheten för att inte träffas den närmaste 8 timmars perioden, alltså närmare 8 timmars dagen, det blir alltihop upphöjt till 8. Och det betyder att sannolikheten att inte träffas den närmsta t dagarna blir alltihop upphöjt till t. Och voilà, kan vi få ut sannolikheten att träffas inom t dagar genom att sätta 1 minus alltihop. Så tada! Så den här kan ni klura på sen. Och då tryckte jag in det här Excel. Försökte förstå det här. Och då har ni här, liksom, ja, det är tillgängliga timmar här längst ut till höger. Då har vi, och sen är det antal personer som försöker träffas då. Så då har vi min taktik här, 1 timme per dag. Right. Och så är det antal dagar. 30 dagar är till höger här. Okej? Okay. Så 5 personer är ungefär mitten i raden där. Det är liksom tvärrött hela vägen. Om 5 personer som har 1 timme ledigt per dag försöker träffas. Ja, det är ju någonstans nästa år som de liksom kommer att lyckas då. Men alltså min sambo som satsar på 7 timmar ledig tid per dag, eller obokad tid per dag. Ja, det är ju helt grönt. Hon har i princip 100% sannolikhet att kunna träffa. Och det är en grupp som har 7 timmar ledigt per dag. Har i princip möjlighet att träffas när de vill. Och vad händer då om en som jag, 1 timme per dag, får för mig att jag ska in och jobba i en grupp som sitter och har 7 timmar ledigt per dag. Till exempel när superupptagna coachen kommer till det här agila teamet. Hur påverkar det då? Ja, då hade vi ju under raden här då. Alltså det förpestar ganska mycket. Det blir både rött och gult här. Plötsligt så börjar samarbetet gå långsammare här. För man måste vänta på den här hyperupptagna snubben. Och här då. Så kan man fråga, hur mycket tillgänglighet behöver vi då om vi vill träffas 1 timme inom ett dag, 8 timmar, med 85% sannolikhet? Bara för att hugga till något. Ja, av en händelse är det då så att en grupp på 6-7 personer, ja, de behöver ungefär 7 timmar per dag. Obokad tid. Är man en större grupp än 7, ja, då börjar det faktiskt bli jobbigt. Är man 12, då behöver man i princip hela dagen ledig. Det tål inte särskilt mycket möteslast. Och en notering här är att jag, om jag vill träffa mig själv 1 timme per dag, behöver genomsnitt vara ledig 2 timmar per dag. Och det var ju någon slags insikt då. Så min hypotes här är att många planerade möten, om det finns i organisation, det är en signal att det står samarbetsbehov på kö och väntar. Det är ett överlastat system. Och vi vet hur man hanterar köer. Av någon anledning gäller möten och samarbetsbehov där vill vi planera möten. I alla andra sammanhang pratar vi featureutveckling. Då pratar vi köer och pull och backlogs och allt möjligt. Men inte, här har vi någon annan typ av modus operandi. Andra hypotesen är planerade möten ökar behov av planerade möten. För möter jag en människa som är upptagen och inte kan träffa mig inom sig den här dagen. Eller inom en rimlig tid. Vad kommer jag göra då? Boka ett möte. Så utmaningen är fundering. Hur långt kan vi klara oss utan att ha planerade möten i vår vardag? Jag tror att vi kan komma mycket längre än vi tror. Tack.